Det här handlar om en fotbollsmatch mellan Torestorp och Yxabäck 1933. Denna visan den handlar om år 33. Då började fotbollen runt här inte. Och ni ska tro det var kläm, det var liv. Vi spelte mot Torestorp och jämt var det skiv. Augusti von Brömse ledde Yxabäcka klacken. Det retar kanske någon när han sträckte på nacken och manade gänget att ta friska tag och hemföra segern till Yxabäcks lag. Ja, planen bestod utav gyttja och grus, och sett harvhuset var vårat omklädningshus. En halvlek var bäst för vårat lag tyckte vi, för då hade vi fördela utförsli. Ja, heja pojka, sparka pojka i suveräna, stod August med sin hejaklack i skogsbrunet och skräna. Spela och skjut så att flisera yr, fräs bara på så att fienden flyr. Kalle i Hemmestorp, ja han var ju van och sköta rulliansen kring Torestorps plan. Ja, matcherna där var och fyllda av stoj, men se August, han var svungen till att gå i konvoj. Kalle ropa, heja pojka, ut och lycka pröva, hoppa bara, nicka bara, sparka dem i röva. Ja visst har ni otur, men spela och skjut, så nätet det börjar och likna en strut. Så blev det ett mål ut i Torestorps bur, och Kalle i Hemmestorp han sa, ja de har tur. Han stod ju offside och jag tror det var Hans, och vi skulle haft några straffar i Jons. Kalle ropa ut med domaren, han är ju röten, det är lika bra i lås och slut på hela den bröten. Ja så gick det till på år 33, men nu är det lugnare och tur är väl det. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.